Ni har precis klippt av scenen. 54 000 lite drygt på Ullevi. Mm. Helvete vad mycket folk. Hur känns det? Det är det Halmstad. Ja, det känns bra. Jag är lite tajt i låren, men det är bra. Vad betyder det? Nej, det var jävligt jobbigt på baskagen. Nej, skojar. Vi har en sportsvar, för fan. Göran, hur känns det att spela orgel inför 54 000? Det är fantastiskt. Han är van. Ja, fan, det är tredje gången nu. Ja, jätteroligt. Jättetryck på publiken. Per, några tankar så här efteråt? En fantastisk publik. Det är helt otroligt. Vi får alltid sånt enormt gensvar när vi spelar nu för tiden. Det är helt fantastiskt. Men det är ju såna här stämning varje kväll. Och den här turnén har ju varit i princip utsåld överallt. Och nu var det inte utsåld ikväll, men 54 000 är ju helt makalöst faktiskt. Det är helt okej, får man säga. Man får nöja sig, amen. Anders, Ullevi, är något speciellt att spela här i tredje gången? Det är väl en av de få gånger man blir nästan rörd till tårar. Den här energin från publiken så kommer emot den så att man har liksom svårt att hålla sig där. Men jag lyckades se stenhård ut. Och Mats, har du, ni, någon hälsning till era fans här i Göteborg? 54 000 som sagt. Ett stort tusen miljoners tack för att ni kom och tittade på oss. Så är det. Väl fattat, Mats. Alltså är det säkert att det är slut nu då? Jag menar, varför ska ni lägga av när det låter så bra? Det är över nu. Det är över nu. Varför? Ja. Därför det är nu vi ska sluta när vi låter så bra. Ja. Mm. Vi låter ju skit på faktiskt. Så här bra har vi aldrig låtit faktiskt. Det tog 40 år att få till det. Fatta den grejen. Nej, men det är väl perfekt att sluta nu och vi låter bra, alla är glada. Alltså. Ja, det är ju saga.